Vel klar. 1063. Klar. Klar. Kom opp. 4. 10 venstre. Klar. Klar. Bom, 3 venstre, perfekt høyde. Klar. Klar. Det der kaller vi treff. Han traff 10 cm foran Anna. Perfekt side. Jeg vet ikke hvor mye du så av treffen selv, ja. Klar. Klar. Upp. 3. Höger. 2. Klar. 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 Upp, 3. Ner, 1. Du vet at Anna bare 7-8 cm i høyden. Ja, jeg vil bare at det skal være korrekt her. Ja, ja. Det er ingen bomskott her, ikke. Anna lever fortfarande. Nej, no pressure. No, no, no. Klar. Klar. Upp, 2. Upp en. Ner en. Jag tror inte det träffen. Nej, det är inte det. Men det är måten du må skyta på. Hvis du har litt trøblig vind, det är bara att skyta fort och ligga gott. Klar. Klar. Upp 3, höger 1. Upp 3. Upp 2, höger 1. Nu är det jag som inte har uthållighet längre. Ready. Not seen. Ready. Miss. Up. 4. Perfect windage. Not seen.